Zed! Vad är fel? Varulvar, de är inte intresserade av att passa in. De är i jubel. Nej, de är i dig och du är i honom. De. Va? Varför agerar du så här? Vet du hur svårt det var för zombier? Nu överlämnas allting bara till varulvar på ett silverfat. Faktiskt hatar de silver. Jag försöker vinna ett val för mitt folk. För dig. Så vi kan gå till balen. Så vi kan accepteras. Det accepteras inte. De är rädda för att visa vem du verkligen är. Säg flickan som bara en peruk hela livet. Ja, det gjorde jag. Eftersom jag alltid känner mig som en outsider. Och även om jag är, kanske är munkapten, gör jag det fortfarande. Du vet att jag inte har någon plats här. Har en zombiebesättning? Jag vet inte vad jag är, så ursäkta mig för att jag respekterar ett par varor som är stolta över vem de är.